Här kommer några korta reflektioner från Scratchkonferensen i Boston 2012. Jag såg en skylt nere vid hamnen att man fick inte åka segways. Själva Boston är en väldigt vacker stad med mycket vatten och grönområden och inte speciellt mycket höga hus och väldigt relaxed atmosfär. Och på onsdagen fanns det en förkonferens med workshops. Och då valde jag att titta på camera, motion och action. Som är, man får testa webbkamerafunktionen i Scratch 2.0. Och så här kan det se ut att Erik och Michelle och några till från Media Lab håller i workshop. Like the range, some of the range, but I think you guys today are going to expand the range because we haven't, not that only a handful of people even tried this so far, so tillbaka lutad stämning. So this one is, oh wow, the camera is... Ingen prestige, det spelar ingen roll om man är professor eller om man är IT-pedagog. I'm not tall enough to do it, but you can also stand, closer and it'll work. And then det viktiga är glädjen och I don't know if any of you diskussionerna och det trevliga bemötandet från alla. Man kan sätta sig och prata med vem som helst. So in this example, it's just detecting when I move a lot and if I stay still, the tree should shrink. And then the little character runs away when I... Och efteråt så fick jag möjlighet att sätta mig ner och prata lite med Steven Howell och det japanska teamet för vi skulle ha en liten presentation nästa dag på torsdagen. Eller att Steven skulle ha en presentation och jag fick vara med och visa lite grann vad jag lever. Så skulle man kunna säga. Och så börjar själva Scratchkonferensen. Första är en keynote med Karen Brennan och Mitch Resnick. Och det är de som står för hela konferensen och det är Mitch som är professorn och idéskaparen bakom allting här. Man hade också lagt upp några väggar där man kunde använda sig av whiteboardpennor och skriva. Och det tyckte jag var en fantastiskt bra idé som ska försöka implementera så gott det heter i någon skola. Varför inte kunna ha väggarna så att man kan sätta upp sina idéer och tankar och grunna på dem och fortsätta skriva. Så var det då dags för vår lilla presentation och Steven och det japanska gänget sätter upp de här Kinecten som vi skulle använda oss av. Och det gick alldeles fantastiskt bra. Och det var min första gång jag pratade engelska i 4-5 minuter inför en publik. Sen fick vi möjlighet att se en massa posters och demonstrationer och allt möjligt som händer runt världen. Och jag måste säga det är nog en av de roligare delarna att man får gå runt och kika på vad som händer. Det är otroligt mycket som händer runt Scratch-konceptet. Det utvecklas för högskola, det utvecklas för barn med särskilda behov. Allt. Små robotar som man kan programmera via telefonen. Och ja, man kan känna av världen. Man kan använda sig av sådana där RFID-kort och så vidare. Det finns ingen begränsning på kreativiteten och tankegångarna. Man har till och med gjort en worldwide museum. Sen fanns det ett restaurangbesök och då hängde jag på där och vi hamnade på en pizzeria. Och vi var från England, vi var från Irland, vi var från Japan, vi var från Sverige och vi var från alla möjliga olika länder. Så nästa dag, Scratch-dagen nummer 2. Då var Jan och Conny och pratade lite grann om connected learning bland annat och
jag tyckte det var fantastiskt att se att det är samma problematik överallt över hela världen. Man funderar kring det här med modern teknik och hur den ska fungera tillsammans med modernt lärande. Och här har vi Mitch idé. Imagine, create, play, share, reflect och imagine igen. Sen kom något fantastiskt kurs som heter Ignite Talks. Det är 5 minuter du har på dig. Du har 20 slides och 15 sekunder ska de vara. Och sen har vi då en riktigt kul Ignite Talk där de la upp det så här så att en elev och en lärare. Och eleven hade fått väldigt dåliga omdömen. Och så pratade de då om reflektionerna där de hade fått jobba med Scratch. Wow, interesting. What was your most memorable Scratch experience? Oh, that definitely was my final Scratch presentation, which was I made a game based on Star Wars, and I had a really hard time. I had multiple levels, and the screens were supposed to change with the levels, and for some reason they weren't changing. And I spent hours and hours trying to find the bug, and I finally did, and I remember feeling really proud of myself when I found it. Hold on, folks. We have to interrupt this regular scheduled interview for some breaking news. A student spent hours problem solving on schoolwork? Oh, let me tell you the story. So, a student spent hours debugging her Scratch project. She was motivated to solve an unfamiliar problem. Most students wouldn't spend any time fixing an error on traditional math work. However, with Scratch, students spend hours debugging and reasoning through their code. This is because Scratch provides real-time feedback, experience being active participants in their problem solving, and the ability to experiment with their blocks. We now return to our regular scheduled interview. Sorry about that, Ivy. Oh, that's okay, go on. So it sounds like you really liked Scratch. Was that just because it was some fun project? Were you even tested? Well, I did like it because it was fun, but yes, in fact, we were tested twice. The first time it was kind of a more traditional test where we had 5 challenges to do, and one of them was to have the cat draw a square that had perimeter X. And part of that was that I had to explain my code to my teacher, and that was the very first time my math teacher told me that I had good logical reasoning skills. Wow, that's great. And the second assessment was the final project that I told you about, the Star Wars one. And really that was, looking back, that was the first time I had ever really persisted through like an unfamiliar problem successfully. Wow, that's amazing. Hold on, folks, just in, I have in my hand a copy of Ivy's 9th grade report card. Her math teacher wrote things like, demonstrated an improved ability to tackle unfamiliar problems and persist through her frustration. Towards the end of the year, instead of randomly guessing what block to use in a Scratch project or randomly trying operations to solve a word problem in math class, she used logical thinking to narrow down her choices. Well, it's time to wrap up our news story. And while the effects of Scratch on mathematical thinking have yet to be proven, Ivy's story makes a compelling argument that Scratch can help unleash the student's logic. Until next time, this is Scratch Cat News. Thank you, Ivy. When we talk about computers in education, we should not think about machine having an effect. We should be talking about the opportunity offered us by this computer presence to rethink what learning is all about, to rethink education. Pappert skrev detta 1990. Sen var det dags för att ett område som heter Special Interest Groups. Och då fanns det på den här fantastiska whiteboardväggen, man kunde skriva upp olika vad man ville visa. Och jag hamnade givetvis på den här tillsammans med de här picoborden och sensorer. På kvällen så fick vi möjlighet att åka till museet, MIT Museum. Och här kan vi ju titta lite grann på saker som de hade gjort. Vi fick mingla och lite mingeldricka och lite sånt
Och här kan man ju tänka sig att det är ju ganska nära konst det handlar om egentligen. Och så var det en sista frukostdag tillsammans med gänget. Och nu börjar man lära känna fler och fler från olika länder. Man pratar med massor av folk. Och så har vi en sista keynote med elever och lärare. Och den här idén tyckte jag var alldeles fantastiskt bra. Ask, imagine, plan, create, improve. Lärarna var riktigt bra där. De gav inte ett svar utan de ställde motfrågor och hjälpte eleverna att tänka själva. Och mycket handlade om Howard Gardners 5 Minds for the Future. Those changes call for new ways of learning and thinking in school. Och så gick jag på en sån här self-organized workshop och tittade på de här nanoboard som en japansk kille har byggt ihop. Och det var ganska intressant att titta på och billigt framförallt. Till slut, avslutningen, en stående ovation för gruppen som har arrangerat den här fantastiska konferensen. Vilken känsla, helt underbar. En stor familj.